Da var vi I gang igjen. Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. I dag jeg nå helt grusomt støl I framförallt hamstringen mine. Jeg fikk eller siste uke, det vel en uke, så jeg fikk nytt opplegg av coachen min, Alexander Hallafors. Og det her nye opplegget, det ikke så ekstremt mye volym eller noe, men det bare det en helt ny slags trening for meg. Jeg blir så sykt støl, så jeg har problemer med å gå. Så fruen var veldig snill og tok Hugo I dag tidlig, så slapp jeg, for jeg kan så vidt bevege meg her. Kan jeg også nevne på tal om Alexander Hallafors. Han skal være med I neste episode, det vil si om en uke. Vi skal snakke treningsvolym, og så skal vi også gå igjennom mitt treningsprogram, så vi får høre litt tankene bak det opplegget som jeg kjører etter nå. Hvorfor han har satt opp det som han har gjort, med antall reps og sett og øvelser. Etc. Vi skal også snakke treningsvolym og kvalitet I forhold til kvantitet. Og I tillegg, om vi får tid, så kommer vi også kjøre en liten Q&A. Så om du har noen spørsmål som du gjerne skulle ha svar på, som dreier seg kring kost eller trening, så kan du bare sende meg en melding på Instagram. Eller en e-post, så kanskje du får svar på det fra Alexander. Alexander jo uten tvil en av Norges beste coacher. Utrolig flink, og fler som benytter seg av han nå. Det var det. Vinner av forrige ukes giveaway av en Big 100 bar fra min kjære sponsor Proteinfabrikken. Det blev Petter Lydersen. Gratulerar till dig. Du har också blivit kontaktad på melding. Och I vanlig ordning så kör vi självklart en giveaway också idag som du har lust att vinna en SG med Big 100 bar från proteinfabriken. Så tar du och delar den här episoden I storyn din på Instagram. Och så taggar du proteinfabriken_no, du taggar iform_no. Och så taggar du mig andreas_iform.no. En ting jag har lust att fortelle lite om idag för vi sätter igång med dagens gäst är tänkte bara ge ett litet inblick I vad som eller hurdan jag lagar en sån här episode. Det är lite mer jobb än vad det kanske ser ut till då. Först då ska ju själva studio rigges. För jag står ju inte uppe sån här till daglig. Då hade frun min klickat. Jag brukar ju gästrummet vårt som studio. Så mor då sätta upp lys, brukar ju då två PC:er. Och så har jag då självklart en ljudmixer. Jag har kamera, mikrofon, allt ska då kopplas samman, lyset ska ställas in, kamera ska ställas in. Så det tar en ja, det tar väl en, I vart fall en halvtimme att sätta upp studio. Sen då så kör då självklart då intron. Det är fort gjort och så kommer dagens gäst på. Och vi sitter och skrapar då I cirka en timme. Det första jag gör när jag är färdig där, det är att gå in I ljudprogrammet och så checkar jag då ljudnivåerna så att lyden på gästen är omtrent lik volym som på mitt. Och så någon gång så måste jag pröva att fjärna något att det kan ha varit någon stöj eller något sånt ting då. Så lite små redigering med lyden och så ska jag då köra ut den. Och då går en ja, cirka en timme där. Sen så måste jag då redigera video. Den vi lägger ut på YouTube. Och den ska också då synkroniseras med lyden och det kan vara lite kåligt ibland.
tippar. Jag brukar allt mellan 1 och 2 timmar på redigering av video. Kommer lite an på. Jag ska också laga bilder som brukar som cover då på själva podcasten till både Spotify och YouTube och sån artikel på i form. Och jag är inte någon akkurat reser på Photoshop. Det börjar att gå bättre nu än det gjorde i begynnelsen, för då kan jag inte bruka liksom 4 timmar på ett bilde. Och nu går det, ja, det är unna gjort på en halvtimme 45 minuter som cirka. Och sen har jag också då färdiga maler då som jag brukar på en måte, men ja, det är lite knot med det. Och så ska videor då lastas upp på YouTube. Lyden ska lastas upp på Anchor, som är den plattformen då jag brukar göra till själva lyd eller till själva podcasten då. Man kan ju inte lägga rätt ut på Spotify, utan du må via en plattform först och sen då linkas det till Spotify och Apple Podcast etc. Ta lite tid där, och det ska då läggas överläggskort på YouTube, och ska fylla ut lite såna här taggar, och jag ska då laga text till beskrivelsen på YouTube och likaså till beskrivelsen på till Spotify. Och lagar jag också då en artikel på i form. Så det är en text, ja, jag brukar ju samma text på bägge städer, men det ska jag likväl då skrivas och läggas in och må justeras då lite försäljligt på dem. Borde nog skrivas sen då. Vad är det mer jag gör? Jo, det är väl i stort sett det. Men i vart fall då, sån, allt i allt då, så går det. Jag brukar liksom mesteparten av lördagen på detta då. Så nu kör jag igång då, nu är klockan 8:30. Och jag tippar jag kommer att vara färdig sån i, ja, så länge allt går som det ska, så är jag färdig i, ja, jag tippar till 2:30. Så det går en 5-6 timmar kan du säga med själva, eller då laga en episod av podcasten då. Men för att säga det sån då, detta är ju något som jag syns det är så moro. Det är så göj och bli känt med forskjellige folk då, likesant, och snacka om det som jag själv bränner för då, som är fitness och bodybuilding. Jag syns det är dritmoro. Så alltid kvällen för jag ska köra en podcast då, så gläder jag mig skickligt till dagen efter, för då vet jag att nu är det podcast på gång. Så detta är helt klart något jag kommer till att fortsätta med. Det är, jag syns det är kämpegöj. Och inte minst då när jag får så hyggliga tillbakemeldingar som jag får från er lyttare. Det gör det. Det är så värt att hålla på med det här när jag får de tillbakemeldingarna. Det är kämpegöj. Jag sätter så pris på när jag får de tillbakemeldingarna. Bara så det är sagt. Så det. Det var dagens intro. Dagens gäst är en dame som har konkurrerat i bodyfitness. Hon debuterade i 2019, samtidigt som jag ställde för övrigt. Hon fick andra plats i Sandefjord Open och fick en andra plats i NM. Hon har också tidigare varit handbollsspelare på högt nivå. Och hon bor här i Oslo. Och den vi då ska bli närmare känt med idag heter Jannike Kirkelund. Då säger jag välkommen till Jannike Kirkelund. Tack. Du har nettopp varit ute med bicha. Ja, kort tur. Det är lika kallt hos dig. Vi har 14 minus här av hur kallt det är hos dig. Det var 11 igår, jag vet inte vad det var idag, men det föltes ganska likt. Ja, det är kallt nog. Är du sån som liker vinter eller föredrar du sommar? Jag föredrar sommaren, men jag har blivit mer och mer glad i vintern, för jag har blivit mer och mer varm av mig, så det inne, så nu är det egentligen ganska gott med lite kallt då. Fördelen med att få lite mer muskler. Ja, tydligvis.
Før vi går videre, kan vel du bare ta en kort presentasjon av deg selv? For de, ja. Som, for de som ikke vet hvem du er. Ja, Jannicke Kirkelund, 31 år, bor i Oslo. Og blitt bitt av fitnessbasillen i 2019, hvor jeg stilte første gang da. Glad i trening, jobber som demenskoordinator i en bydel i Oslo på fulltid. Og så har jeg håndball som hobby ved siden av også. Nok, nok med å gjerne gi ilden og holde på med. Ja. Mm. Så du, så man kan si at du startet å trene sånn seriøst i 2019 med vekter? Nei, jeg har trent vekter før også, for jeg har hatt masse skader og drev i Jeg satsa jo håndball, så jeg drev jo mye med vekter da også. Mm. Men ikke for å bygge muskler på de og de stedene. Det var jo mer idrettsspesifikt og mer sånn. Fordi jeg syntes det var gøy å løfte vekter. Mm. Så ja, i starten av 2019, hvor jeg fant ut at jeg skulle stille, så begynte jeg å jobbe mot bygging, da, eller fitness og bygge muskler. Mm. Hvor lenge trente du da før din første konkurranse? Altså jeg har trent styrke en stund, men som, det er jo bare sånn fordi jeg synes det var gøy da. Ikke noe spesifikt og ikke noe peilprogram, jeg tok de øvelsene jeg synes var morsomme liksom. Ja. Jeg bestemte meg liksom i ja, 2019, i starten av 2019. Og så var det, da var det Oslo Grand Prix på våren du var med i, eller? Jeg var på høsten. Ja, det var på høsten, ok. Sandefjord og NM. Sandefjord og NM. Ja, ja, du stilte samme tid som meg, du. Stemmer det? Ja. Og du fikk, jeg sa det i introen, du fikk jo andreplass i begge konkurransene. Begge. Da? Ja. Det er en grei debut det da. Ja. Ja, du er ikke helt fornøyd? Jo da, selvfølgelig. Altså, målet mitt var jo egentlig bare å gjennomføre, fordi jeg hater egentlig høye hæler, jeg hater bikini, og jeg ikke noe glad i en scene heller. Så det var egentlig bare fordi jeg hadde lyst til å stille, og det egentlig har vært en drøm siden jeg var liten. Da. Men så, ja, så er jeg et konkurransemenneske, så jeg synes jo annen plass er første tapeplass, liksom. Så... Og i Sandefjord var jeg stolt av, men når du på en måte fikk en annen plass der, så får man jo et lite håp om at man kanskje kan nå høyere. Mm. Og når du visste at det var egentlig, ja, at du blir slått på ett poeng i finalen etterpå, da merker man at det surt da. Ja, jeg ser den. Jeg ser den. Du sier du liker ikke høye hæler, så var det noe du måtte lære deg da, å gå på høye hæler, eller? Jeg brukte jævlig mye tid på de der hælene. Folk så rart på meg, fake på de grønne gressmattene på treningsstudio, i høye hæler og treningstøy. Og de bare, oi, hva er det du trener nå? Nei, å gå på høye hæler. Så ja, jeg øvde mye på det. Det så ikke så bra ut i starten. Jeg har noen filmer som bare, herregud, det er godt det ble litt bedre etter hvert. Men då må jag spørre, för nå jag har sett nå den framgången du har på träning och du har lagt på dig en god del muskler sedan den gång. Blir det body fitness igen eller blir det women's fysik? Jag vet inte. Drömmen är women's fysik. Men ja, vi får se. Det är ju lite fett på kroppen nå, så man må ju se vad som blir igen och ja. Jeg vet ikke om jeg er stor nok enn jeg da, men vi får se. Men det er det som er målet i hvert fall. Ja. Om det er målet til høsten, det vet jeg ikke, men i hvert fall et mål i fremtiden, ja. For du har lyst til å stille igjen? Ja, jeg skal stille igjen, ja. Jeg hadde stilt, hadde det ikke vært for korona, men liksom når alt i verden er så usikkert, da, så gidder ikke jeg å begynne på en diet for å kanskje få stå på en scene, liksom. Nei. Ja, nå blir det, gikk jo forbundet ut i går også med at Oslo Grand Prix er innstilt, ikke sant? Ja, det regner jeg nesten med. Ja, ja. Jeg hadde ikke sett på meg nå. Nei.
Nej. Det är väl spörs nästan om det blir till hösten också. Vi kan ju hoppas självklart, men Är säkert så väntar jag heller och prövar att bygga ännu mer muskler där så ja. Men på scen i vart fall. Ja. Ja, för då efter du stilte sist gång i 2019, det var en sån bara wow, det här ska jag bara göra igen. Det gav verkligen mer smak, känner jag. Ja. Men jag liker ju, ikke sant, att pressa kroppen, pressa huvudet, ha någon mål då. När jag sätter mig ett mål så ska jag bara nå det. Och jag liker ju inte att ge mig på en annan plats. Nej, självklart inte. Och så önskar jag att pröva utlandet då. Jag gjorde ju inte det då. Ja. Vad är du tidigare så du drev med handboll på ganska högt nivå, ikke sant? Ja. Jag var på juniorlandslaget och ja, hade kontrakt med första division och men så var det först från elitserien och såna, men knäna då, vet du? Vad var det som skedde med knäna? Första gång var jag väl 14 när jag rök bägge meniskerna, korsbandet och bägge ledbandet. På en gång liksom? På en gång, ja. Och så klarte du det? När jag var på kontering och så hoppade jag och så när jag landade så kände jag att knäet gick till varsin sida. Åh, fy fan. Men som sagt så var jag 14 eller något så jag visste inte helt vad som skedde. Annat än att jag inte klarte att gå helt. Så var du ute på innbytterbänken då. Så jag hade ju inte ont. Så jag hade ju tänkt att spilla efterpå, men jag knackade samman så det gick ju inte. Och så var det uppträning och sånt och så gjorde jag egentligen det samma på det andra knät när jag kom tillbaka till handbollbanan. Och så prövde jag mig igen då och så var det meniskerna som på något sätt är ödelagt i eftertid då. För det är riftat sig upp och ja, blivit slitage och lite skruvar som inte vill vara i knä och lite sånt små block. Var det vanskligt då och på något sätt och ta den beslutningen att det blir inte, eller jag må bara kutta ut, det blir inte någon mer handboll, var det ett hårt slag så att säga? Ja, jag slutade väl när jag var 17, 18, ja, 18, lika för jag blev 18 tror jag. Och handboll var ju livet mitt. Jag tränade ju, för att komma tillbaka till handbollen så är det 4 ökter om dagen. Gick i idrottslinje och ja, tränade ganska bra då, för att säga det sånt. Det var ju hela nätverket. Och hela min plan var att vara bli handbollproff liksom. Så det var ju hårt och helt när du en ålder av 17 nästan 18 då. Det är det enda du på något har gjort. Så mister du allt de nå som fortsatt är i handbollmiljö då, så det är ganska du vad ska du göra nu liksom? Du hade en plan och så var det. Men det är då jag ångrar att jag inte började med fitness för då. Ja, ikke sant. Men allerede på den tiden där var du, vad ska jag säga, var du ganska gott tränt, sån hade en grej muskulatur på något sätt. Jag hade väl en god muskulatur, men det som är lite morsomt är den bästa muskulaturen min då var väl kanske på benen. Och det är ju mitt svaga punkt nu. Så, men det är väl säkert jag tränade ju väldigt mycket ben på grund av skadorna då. Ja, självklart. Så men ja. Inte så jag var ju gott tränad, men man var ju ganska tynn på något sätt så det ser ju bättre ut då. Sån muskelmassa totalt. Ja, ett gott grundlag för man har spelat handboll på något sätt, men Men är det eller du säger då benen dina nu är på något sätt ditt svaga punkt är följer du att du får mer respons på överkroppen än på benen? Är det vanskligare att få benen att gro? Ja. Absolut. Jag har nog också lite med att säga när jag tränade för göj då så har jag ju väldigt ofta ont i knäna. Jag märker det nästan dagligen. Och då blev det ju exakt då blev det att man tränade mycket överkropp då. Så man syns okej, och så hade man liksom inte ett gott program då på att strukturera det. För man hade ju inte något mål med träningen, man tränade bara för
det var gøy og ble en rutin og... Men du sier den drømmen om å stå på en fitnessscene, den har finnes veldig lenge, siden du var ja, typ veldig, veldig ung. Ja, faktisk. Mamma har lekt litt med tanken, for hun sa det. Hun hadde liksom spurt når jeg var som 12 eller noe sånt. Ja, hvis du ikke blir håndballproff da, hvis ikke den drømmen, hva det du har lyst til da? Nei, da har jeg lyst til å drive med bodybuilding. Sa du det? Ja. Og bodybuilding faktisk. Så jeg har alltid hatt en fan, eller alltid litt muskler da, tydeligvis. Ja, ja. Men da rett etter at på en måte håndballkarrieren blir ødelagt da, kom den tanken allerede da at nå skal jeg satse på fitness då på en måte, eller? Den kom, men så begynte man jo med studier og sånn. Jeg begynte på en bachelor, og jeg undersøkte lite grann på hva det her var og hvordan man skulle begynne med det. Mm. Men så det jo ganske dyrt da, så liksom når du skal kjøpe deg en leilighet, begynne å studere, ikke sant? Og så leser du at ja, bikinien koster ja, 40-30 000, og jeg jo sånn, jeg vil ikke bare, når jeg gjør noe da, så det all in. Da kjøper jeg ikke en brukt bikini for å få det billig, liksom. Da det sånn. Ja. Så da ble liksom, det var egentlig de økonomiske tingene som satt litt grann stoppe på det, for jeg tenkte at jeg må prioritere å hvertfall få leilighet og spare litt. Sånn. Og da begynte jeg å dømme håndball, da, i stedet for, så da var jeg fortsatt i håndballmiljø, så det var egentlig det som satt. Ja, da satt jeg det i stedet for, da. Mm. Ja, du reiser jo land og rike rundt og dømmer håndboll, du. Ja, jeg gjorde, men hun jeg dømte med har sluttet, eller hun har byttet makker, så nå dømmer jeg ikke, men jeg liksom håndballdelegat, altså. Jeg fortsatt litt inn i håndballmiljø. Ja, ja. Det vi til fitnessen nå, for å si det sånn. Ja. Det første ting. Men du sånn skikkelig håndballinteressert, følger med på alt med landslaget og forskjellige sånne første divisjon og sånn, eller? Jeg følte med på alt før, men nå som jeg ikke dømmer, så følger jeg ikke med på så veldig mye nasjonalt, eller altså klubber og sånn. Nei. Men jeg følger med på ja, mesterskapene da. Mm. Jeg så damene, og så følger jeg med på herrene nå da. Mm. Med fitness følger du med på? Ja. Ja, ja ikke sant. Sånn treningsmessig, har du alltid kjørt eget opplegg, eller har du hatt hjelp av noen? Har du hjelp av noen nå? Hvordan kjører du? Altid kjørt eget opplegg, og gjør det fortsatt. Jeg trener jo samtidig sammen med kjæresten ganske ofte, eller hver dag. Så vi samarbeider om treningsprogram og drøfter litt, da. Men det jo ikke alltid vi kjører helt det samme. Men samme splitt, og drar samtidig på trening. Pusher hverandre. Men vi fikser programmene våre selv, ja. Og du trener hver dag, fortsatt? Ja, jeg har lært litt da, siden jeg stilte sist. Så jeg har lært meg å spise, og prioritere søvn, og hvile. Så jeg har aktiv hviledager, som ikke styrketrening, da. Og hvor mange av dem? Det tre dager. Tre dager på med styrke, en pausedag. Ja. Bare ta kamera litt opp igjen. Nei, sorry. Sånn. Det. Perfekt. Det var sånn at tre dager styrke, og så? En aktiv hvile eller fri. Ja. Og hva gjør du? Da det litt kardio, mage eller tøying. Ja. Ja, for jeg vet hun... Jeg vet da når jeg filmet deg da, i ett år siden cirka, ja, da trente du hver dag. Ja. men en ting som jeg blir skikkelig imponert over da, og som jeg også blir imponert over nå, det når jeg ser deg trene og ser de vektene du faktisk løfter. Du sterk altså. Det er mulig det. Jeg bare løfter og pusher, ja. Så jeg tenker ikke så veldig mye over hva som på. Nei. For jeg så vel noen videoer der du kjørte knebøy, var det 140 kilo? Ja. Ja,
Det är rimligt vuxent det. Och så nå här om dagen en sexer på 100 i decline bänkpress. Ja. Det stämmer. Du liker att träna tungt? Ja. Gör det. Men kör du väldigt mycket tungträning, sån 5er, 6 reps eller kör du också fler repper? Nej, jag kör inte mycket på 5-6 reps alltså. Men det är ju mer när jag ska pröva att pusha mig. Så då blir det ett par set på 5-6 bara för att få kroppen till att känna på lite tyngre då. Mm. Jag kör aldrig lavere än 5 reps. Och då pushar jag på något sätt vikten och gränserna mina. Max då. Mm. Så jag liker att träna på ja, 8-12. Noe höjer på för exempel skuldre, sida. Där jag kör mer ja, utmattelse och på något sätt ja, på de mindre muskelgrupperna kör jag heller lite mer reps. Mm. Och hur är det med knäna nu? Går det fint att köra knäböj? Då är det inte några smärtor i knäna nu eller? Väldigt varierande. Så ja, någon dagar så är det väldigt ont och då väljer jag att knäböj, men tränar runt det så jag tränar, lägger det oavsett. Men prövar att finna liksom andra lösningar och andra vinklar och sånt. Mm. Och så har jag på något sätt lärt mig vilka övningar som inte funkar då. Mm. Och dybde är ju på något sätt det vanskligaste, så då får man heller bara stoppa lite för. Ja. Ja. Jag menar du sa att du har också slitit med samma som mig för kalkning i knära. Ja, det är ju alltid i bägge knära då. Ja. Men du körde tryckböld och det blir helt eller det blir mycket bättre, inte sant? Nej, jag har inte prövat nå. Jag gör egentligen ingenting med behandling alltså på knära. Nej. Det är ju nästan jag har nästan inte någon brusk igen heller, så man får ju inte gjort så mycket. Nej, inte sant. Ja, för jag har tagit tryckbölgebehandling och kört är det 5 behandlingar och det är mycket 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 bättre. Mycket bättre. Så nu kan jag gå tur med bischa och inte ha ont. Som vanligtvis har det varit ont att bara gå i skogen, inte sant? Men nu går faktiskt det grejt och jag klarar att köra relativt tung benpress för exempel utan att det gör något särskilt ont. Så det blir gradvis bättre. Ja. Så jag driver. Ja, det är dritdeilig. Vad du tänkte på, när du tränar då, kör du setterna till failure eller stoppar du något för? Jag prövar att köra till failure på de 2 sista setterna. Mm. Någon gång på uppvärmning också, men... men ja, jag prövar. Men så är det ju på en måte någon övelser jag syns är lite... dumma att köra till failure då. Jag gör inte det på skulderpress för exempel. Jag så fick ju avrivning i 2 senor i skuldra. Ja. Så och knäböj syns jag också är uttryck på grund av knära, så det är någon jag på något sätt inte ja, att kontrollen är viktigare än helt utmattelse då. Mm. Är det något du har på något eller kan man säga att du tränar smartare nu än du kanske gjorde för några år sedan eller? Ja, jag har blivit flinkare till att lyssna till kroppen, det är helt klart. Jag kände ju ett eller annat som murrade i låret här förra dagen när jag tränade ben. Och förr så hade jag bara pejsat på, men då tänkte jag, det här är inte normalt. Okej, vi prövar en annan övelse. Så gick det greit, så jag fick ju fortsatt tränat och helt fin också. Ja, akkurat det där känner jag igen, för det man är på en måte så inställd på att du ska köra den övelsen och du ska ha de repserna och du ska köra, inte sant? Sen att det gör lite ont, det driter man i. Men då, när man har varit igenom det nog många gånger och vet hur jävligt det blir efterpå, så klarar man faktiskt att stoppa. Så först nu har jag blivit sån att jag liksom klarar att höra på kroppen då. Men det, man må igenom någon runde först då. Och konsekvenserna kan ju vara så stora. Alltså en fick de där... riften i de 2 scenerna liksom. Måtte jag operera så hade jag varit ute ett år utan att kunna lyfta någonting liksom. Det är ju fatala konsekvenser. I förhåll till min livsstil i hvert fall. Och skuldra är med på all träning. Ja. Jag hade fått jävligt bra ben då, men bara det att hålla en knäböjstång hade ju inte gått, så det hade ju blivit benpress och benpress och benpress liksom. Mm.
Men ja, så det er litt sånn flinkere til å tenke konsekvens da. Ja. Faen, nå kom jeg på at nå har jeg glemt en ting her. Helvete. Jeg har glemt å ta opp videoen her. Så vi får begynne å ta opp videoen nå. Skal vi se. Da blir det litt forsinkelse. Ja, hva faen skjedde nå? Sånn er det. Ja, det blir, lyden er der i hvert fall. Ok. Skal vi se. Der. Sånn, da fortsetter vi. Hvordan ser treningsplitten din ut? Eller hvordan trener du? Deler, kjører du en muskelgruppe per dag, eller? Nei, jeg trener skuldre og armer. Og neste dag er det bein. Og så er det rygg og bryst. Ja. Og det kjører du da, eller blir det at du kjører gjennom kroppen to ganger i uka da, kan man si? Ja, nesten. For da er du fri dagen etter, og så blir det en tre. Ja, to ganger i uka. Mm. Kjører du, og er det samme ø, eller de to øktene som blir hver uke på samme muskelgruppen, er det samme type økt, eller forandrer du på øvelser og sånn da? Jeg forandrer litt grann på øvelser. Det gjør jeg. Mm. Men vad ska jag säga? Har du det samma programmet rullerande eller kör du liksom övningar utifrån vad du känner att du har lust till eller hur du kör gör det? Jag är inte så slavisk på det, men jag har på något sätt jag vet ju att jag ska ha så många på lätt så att jag ska träffa på något sätt lite nedre och övre. Jag ska träffa nacken, men om det på något sätt är sittende eller stående roing den ene dagen, er jeg ikke så fanatisk på det. Mm. Og med tanke på beina som du selv føler henger litt etter, kjører du, eller har du noen prioritering på den på noen måte? Det er jo forsiden jeg sliter mest med, da, så jeg prøver å få kontakt og prøver å få de til å bli slitne. Men så vil du jo få med hamstring og alt det andre også, så... Mm. Men jeg har jo alltid beinpress og leg extension og leg curl. De er alltid med. Og så varierer jeg heller litt på de andre dagene. Men jeg tar ikke knebe begge gangene, for eksempel. Nei. Jeg kan bytte med utfall eller back squat eller, ja. Og hvor mange sett kjører du per øvelse, cirka? Arbeidssett, da? Arbeidssett? To til fire. Så to til fire set per øvelse, og sen tre-fire øvelser per muskelgrupp? Ja. Jeg har nok fortsatt litt høyt volum, så jeg må se litt mer på det. Ja, når man slår ut det på en uke, det blir ganske mye. Ja. Kjører du like mye på alt, på alle muskelgrupper, eller noen som du kjører mye, mye mindre på? Jeg kjører egentlig... Lik mye på alt, ja. Du er glad å være på gummi, rett og slett. Ja, ja. Veldig glad. Men jeg har redusert tiden, og jeg har redusert volumet ganske, men jeg kan fortsatt sikkert for å perfeksjonere det enda mer, da, så kunne jeg sikkert redusert volumet enda litt til. Hvor lang tid, eller hvor lenge er du på trening når du først er det? Hvor lang tid tar en økt, cirka? To timer. To timer, ja. Så var jeg der tre, da, så jeg har jo redusert ganske mye, synes jeg. Men er kjæresten din like rann? Er han på trening like lenge? Eller han trener like lenge? Ja. Herregud. Men nå har jo vi også pause mellom, det er jo ikke så veldig, vi har jo pause mellom hvert sett, og ja. Henter oss godt inn sånn sett, da. Ja, rimelig lange pauser da, eller? Ja, et minutt. Ja. Kommer an på hvor tungt man løfter, da. Ja, ja. 6 reps på 100 i benken der, så tok jeg litt lenger pause, bare for å kunne løfte greit etterpå. Ja. Trener du på morgenen, eller på kvelden, eller ettermiddagen? Når liker du å trene? Jeg trener enten på morgenen, eller etter jobb. Før jobb, eller etter jobb, ja. Hva liker du best da? Det spiller egentlig ingen rolle. Bare man får lagt seg tidlig nok, så går det bra. Ja.
Ja. Ja, för noen er jo sånn at de liker å få inn x antall måltider før trening, og noen kanskje foretrekker å trene på fastende mage, og det spiller ingen roll for... På begge, ja. Jeg fungerer på fastende, jeg fungerer på mat i magen, og ja. Og på tal om mat, hvordan ser ditt kosthold ut? Spiser du, er du, eller følger du en plan sånn off-season også? Ja, jeg følger en, ikke noen slavisk plan, men jeg vet hvor mye karbohydrater, proteiner og fett jeg skal ha i meg, og så kan jeg bytte ut noen ting, så det går jo mye av det samme med maten. Men jeg ja, passer på at jeg går opp i vekt og får i meg det jeg skal. Hvor mye ligger du på kalorimessig nå av season da? Nå har jeg akkurat økt litt, for jeg synes jeg stagnerte, så nå ligger jeg på mellom 4000 og 4200 kalorier. What? Sopp. Farlig tror jeg aldri har hørt en jente spise 4000. Hver dag. Hver dag. Det er jævlig mye mat. Ja, det er faen mye. Herregud, jeg spiser ja, så vidt 4. Det er jævlig mye mat. Å, helvete. Men er det sånn at du må på en måte trøkke i deg? Du sliter med å få i deg, eller går det helt fint? Nei, det går fint nå. Altså, noen dager er litt verre enn andre, men stort sett går det egentlig ganske fint. Her forrige dagen så våkna jeg midt på natta, så... over at jeg var sulten. Jeg tenkte bare, du er ikke sulten, det er hjernen som fucker med hodet ditt, altså, fordi du har i deg nok mat. Legg deg. Ah, fy faen, ja, det er nok mat. Men hvor mye går du opp på den kalorimengden, eller hvor fort liksom? Nei, det går ganske sakte. Det går litt grann opp, og så stagnerer det. Det er det som har vært problemet. Jeg lå jo på 3008, stagnerte jo helt, ganske lenge. Så jeg fant ut at ok, nå får jeg ikke noe progresjon, så ok, da får vi øke i mat da. Så jeg har ikke gått opp, jeg har gått opp litt da, men ikke sånn kjempe mye. Men hvor mye prøver du å gå opp da? Er det sånn cirka en halv kilo i uke, eller bare så lenge du ser at vekten går oppover? Målet er jo rundt en halv kilo i uka, eller litt mindre. Jeg prøver å gå sakte opp da. Ja. Ikke noe bulk og skikkelig. Nei. Ja, det skal jeg jo av en gang også. Ja. Yes, ja, det er mye mat altså. Og koster sånn at det setter du opp selv også. Du har ikke noen som hjelper deg med de tingene der? Nei. Jeg fikk hjelp når jeg stilte da klubben, Team Topform. Men nå så fikk jeg alt selv. Jeg regner på alt da. Hvor mye karbo jeg synes jeg skal ha, og hvor mye proteiner. Og alt er ren mat, så det er ganske mye mat, ja. Ja, fy fader. Men da når du økte kaloriene på grunn av at du stagnerte, er det karben du øker da, eller? Ja, og litt fett. Ja. Herregud, ja, det er mye mat. Fy fader. Men kommer du bare fortsette å nå å kjøre da, så å si bulk da, frem til at du skal stille, eller kjører du noen sånn minikutt under vei? Jeg kjører ikke noen minikutt, men jeg tenkte jeg skulle starte dieten tidligere da, for å bare sakte men sikkert redusere, og bruke heller lengre tid på den dieten da. Det tenkte jeg. Kjører du noen sånne skiteis, eller blir du fysen på noen diggen en gang? Nei. Altså, det jeg kan skite med er en sushi-middag en dag, liksom. Men er det at du har bestemt deg at du ikke skal skite, eller har du faktisk ikke lyst på? Jeg synes ikke den maten er så godt, da. Nei. Og så er jeg er liksom rutinemenneske, da, så jeg liker egentlig rutinene. Sånn som i jula, så spiste jeg jo julemat. Men jeg gleder meg liksom til første dag hvor jeg kunne gå tilbake til rutinene mine. Og du er ikke noe sånn sjokolademenneske, eller godteri, eller potetgull, eller sånne ting? Jeg er veldig glad i sjokolade, men jeg har ikke noen problemer med å holde meg unna, eller? Nei.
Men det är på en måte fördelen med att spise sån väldigt mycket mat då, för då är man så regel så försynt så man tränger liksom inte det där lilla extra. Man blir liksom inte fysen på samma måte. Nej, men hvis man får sött efter att man är mätt så känner man ju att man är mer sulten än efterpå då. Det är sant. Det är sant. Så den alltid säger ju att man har en sån dessertmage så det söta elementet efter ja, jag vet inte. Men det är bara att hålla Ja, det går bra. Ja, ja. Då när du var på första dieten då till konkurrensen, hvordan var det och hvordan var det liksom värre än du hade sett för dig eller gick det enklare än du hade sett för dig eller? Jag hade egentligen sett på mig så väldigt mycket. Jag tänkte bara det här ska jag göra och bara följa planen. Och så tänkte jag inte så mycket mer över det. Jag syns det gick väldigt lätt. Som sagt så är rutinmänniskor så följa en plan är inte så väldigt vanskligt. Så det var bara att spisa det jag fick besked om och så ja, gick det egentligen ganska bra. Humör och energi var på topp och ja. Var inte sulten. Självklart någon dagar så märkte du lite sult liksom. Och så justerade jag lite grann på planen själv för ja, någon av måltiderna var delt upp i tre och de var tre små, de tog jag heller sammen till två där som att jag hade lite mer en mängd mat och kände att jag var mätt. Och så på slutet liksom när det var vecka för peak week den första då var jag ganska fysen på ägg och lite choklad för det var ju sommar så alla på jobben drev och hade choklad hela tiden framme. Den fristade ju lite. Men det var ikke noe sånn. Jeg var ikke i nærheten av sprekke eller noe, liksom, for det var ikke noe problem. Ja, for det å sprekke er ikke tema hos deg, eller? Nei. Det skjer ikke. Da hadde jeg fått så dårlig samvittighet at jeg sikkert hadde løpt en mil eller et eller annet for å finne ut hva jeg må forbrenne fordi jeg har spist så mye. Det var en jävla morsom ting att fortälla. Jag hade en gammal kollega till mig. Många här år sedan. Jag jobbade på ett gym. Han hade spräckig en gång på dieten när han stilte. Och då fick jag så dålig samvittighet så spiste han såp. För att han skulle kasta upp. Herregud. Ja, fy fader. Men då när du var på dieten, du hade inte någon cheat days eller cheat meals eller ingenting? På typ 3 månader eller nå? Ja. Ingen cheat meals, ingenting. Jag blev 30 det året. Så min 30-årsdag blev feiret med Pepsi Max och kylling och ris. Ja. Mm. Ja. Jag beundrar dere som grejer att gå en hel diet utan att ha någon cheat days eller cheat meals. Där jag hade inte grejer. Mega imponerande. Men på konkurrensen där det som där jag på något sätt fick en sån liten knäck och kände att man var lite ödelagd var den första peak weeken. Då var jag väldigt zombie. Jag gick från energi 100 till 0 på liksom sån bara och väldigt den där hukommelsen var väldigt dålig. Så där märkte jag det. Du kunde ligga och se på TV men du vet inte helt vad du såg på. Så den weekend, den märkte jag. Men det var det jag märkte på det egentligen. Den första peak weekend. Ja. Hur såg peak weekend ut? Eller vad gjorde det då? Det var egentligen inte annorlunda. Vi spiste egentligen samma maten eller jag spiste den samma maten och så drack väldigt väldigt mycket vatten då. Och så ändrar man ju lite på träningen, passa på att benen inte blev rent väldigt tidigt och så reducerade man ju lite på volym och längd på träningsökningarna och så var det ju cardio på morgonen. Och så ja, jag drack ju runt 10 liter vatten. Ja. Ja. Löp på to hela tiden. Ja. Ja, fy fader. Morgon och natt, hoppas jag. Ja. Ja, cardio, körde du cardio hela dieten eller kun på slutten eller? På slutten. Och formen, var du förnöjd med formen som du kom i eller hade du önskat att du var ändå hårdare? Nej, jag syns jag var ganska hård.
Men när jag ser på bilderna nu så är jag lattlig liten då. Jag syns det är lite flaut att se på. Jag syns jag var väldigt, väldigt liten. Ja. Slår det nästa gång? Ja, det hoppas jag. Eller så lägger jag upp i alla fall. Hur mycket muskler tippar du att du har lagt på dig nu? Från sist gång? Hur många kilo? Det vet jag. Jag syns det är kjempevanskeligt. För jag spiste ju inte bra på något när jag började med det här. Ja. Så... Och jag gick ju inte ner. Ja, jag vägde 63 för jag började på det. Mm. Var på scenen på 55. Mm. Och nu har jag på något sätt, man har ju kanske fått en god rebound och spiser väldigt mycket bättre. Jag syns det är väldigt vanskligt att säga, för jag lagar och lyfter fett på armar och ben, så hur mycket muskler som är under där syns det är vanskligt att på något sätt veta då. Mm. Men ja. Jag håller att jag kan ha en senvikt på över 60 i alla fall. Hur hög är du? 1,62. Ja, hvis du är 60 och säger rätt över 60 på 1,62 och är steinhard, då är du inte för liten till women's fysik alltså. Nej. Se att du nu har lagt på dig 5 kilo muskler. Det är mycket alltså. Jag vet det är mycket. Men jag vet som sagt jag vet inte. Nej. Ja. 2 år då. Ja. Ja, utifrån vad jag ser så ser det ut som du fint har lagt på dig det alltså. Det bara sedan jag filmade dig då nog ett år sedan. Du är rimligt mycket grövre nu alltså. Ryggen din framförallt. Så, ja, det har skett lite. Ja, helt klart. Styrken må ha ökt väldigt mycket också. Ja, på noe. Men jag har ju liksom, man lär ju hela tiden da, i det gamet här. Och man lär ju på en måte teknik och... Så det är ju på en måte, selv om man kanske inte har ökt i alla... muskelgrupper så kan man lyfta det samma med mycket bättre teknik och mycket saktare, mycket mer kontrollerat. Ja. Så självklart så har man ju blivit starkare. Ja. Ja, det är sant. Det är sant. Och vad jag tänkte på nästa gång du ser stilla då kommer du köra samma dietupplägg eller göra det på samma måte eller är det något du har lust att förändra på? Jag kommer till att det är ju jag kommer till att önska dieten från Kenneth klubben. Och så kommer jag säkert till att justera lite mer nå som man kan mycket mer om näring då. Mm. Så klarar man att byta ut och variera mycket mer då. Själv i förhåll till makror och mikronäring. Och så kommer jag till att be om ägg på planen, inte bara de jävla äggvitarna. Och så kommer jag själv till att på något sätt ja ta mig själv lite ned för jag får en plan från Kenneth. Mm. Men om han på något sätt har tänkt att vi ska ändra något, det vet jag inte. Nej. Jag har inte snackat sånt, så där får vi ta då. Ja. Men då på dieten det är kun så att säga ren mat, inte någon sån if it fits your macro upplägg att du liksom. Nej, men jag tänkte liksom, nu är jag flinkare till att veta på något sätt andra matvaror inför ena kategorier då. Ja, exakt. Så nej, jag hade inte bytt ett måltid med en pizza liksom, nej. Nej. Nej, inte sant. Men sån om vi bara går igenom lite hur en vanlig dag med spising ser ut för dig. Vad spiser du till frukost för exempel? Jag spiser cornflakes så proteinshake med peanutsmör. Cornflakes faktiskt. Hur mycket då? 100 eller 120 gram. Ja, det är en rimlig grej skål det då. Ja. Ja. Och sen så går det ett par timmar och så spiser du nästa måltid. Ja, då är det speltlumper eller cottage cheese, havregryn, ja, ägg.
Men ja, syv spelklumper da, er det fire egg, litt hamburgere, grønnsaker og en hel pakke spelklumper. Og så et par timer til, og så neste måltid. Ja, det er stort sett for trening. Da har jeg prøvd meg litt på den cream of rice. Ja, hvordan er den? Jeg synes den er litt kornet og rar, egentlig. Men jeg synes den er god før trening, fordi du blir liksom ikke mett. Det er jo på en måte bare suppe du får i deg. Så den skal jo være veldig, veldig lett fordøyelig, da. Men smaksmessig så er det ikke en favoritt, men det går lett ned, da. Så det er ikke uspiselig, liksom. Så jeg tar den. Ja. Unnskyld. Jeg bare spør det. Blander du med noe proteinpulver eller noe ting? Jeg tar det ved siden av. Okay. Jeg tar Horizon med kanel og litt sukrin. Okay. Og så kommer det litt an på hvor lenge det til trening. Er det en liten stund, så tar jeg og legger på litt fett. Hvis det like før trening, så dropper jeg fettet. Mm. Og så tar jeg en proteinshake ved siden av. Jeg hører at det flere som blander det i den, men jeg har ikke prøvd det enda. Nei. Men er det litt som, typ som riskrem eller noe sånt, eller går det å sammenligne? Barnemat. Wow. Hvis man kan si det. Det er tynt flytende, ja. Yes. Med litt sånn varm konsistens, sånn tynt flytende grøt. Ja. Hvor kjøper du den også? Jeg har letet lenge etter den på alle utenlandske nettsider og sånn, men det var vel de der Odin Nutrition, Nutrition Odins, som er vel de første som lanserte den i Norge. Mm. Så jeg prøvde å kjøpe noen der, da. Mm. Så man blir ikke sånn tom i magen, da, i forhold til sånn annen mat. Nei, nei. Ok. Og sen, neste måltid igjen, da? Etter trening, så er det cornflakes for shake. Rett etter trening. Og så er det en ganske stor middag. Ja. Ris, guacamole, kylling, litt ost i risen. Grønnsaker, ja. Men du er sånn som jeg spiser det samme hver dag. Det plager ikke deg. Nei. Spiser du fisk? Ja, jeg spiser fisk. Både laks, eller rød og hvit? Altså, på diet så ble det jo fort hvit, da. For å få riktig nok mengde mat. Men på off-season så går det ofte i laks, da. Salmalaks. Ja, det er jo så godt. Det er så jævlig godt. Kosttilskudd, det proteinpulver, bruker du noe mer enn det? Jeg tar pre-workout. Jeg tar den litt sånn under treninga, jeg da. Men ja, under ti, jeg trener jo 2 timer, så liksom den går på den første timen, og så er det EA på den neste timen. Det er egentlig bare for å få smak da på få litt sånn smak under treninga. Mm. Kreatin bruker jeg. Og så er det jo egentlig de vanlige. Omega 3, multivitamin. Og litt sånn sette magreier i forhold til å prøve å bedre søvnen. Mm. Hva synes du det funker? Nei, egentlig ikke. Jeg tror ikke det. Jeg vet ikke. Jeg synes egentlig ingenting sånne ting funker. Jeg bare... Jeg er livredd for at det kanskje gjør det, og så merker jeg det ikke, så har det noe for seg likevel. Så jeg bare tar det og... Ja. Jeg tror ikke jeg merker noe, egentlig. Nei. Du sa i sted at du har blitt flinkere å prioritere søvn og sånt. Hvor mange timer ser du til at du sover på natta? Jeg skal ha 8 timer. Mm. Og da er det 8 timer søvn. Jeg bruker litt tid på... sovne inn, men ofte en halvtime eller noe. Mm. Så det er på en måte tatt i beregningen sånn at jeg får 8 timer hvert fall. Mm. Men når du først sovner, så sover du gjennom hele natten, eller våkner du til noe som regel? Litt varierende. Noen ganger må jeg på do på en gang, men sovner igjen med en gang etterpå. Ellers så sover jeg gjennom hele natten. Mm. Ja. Og om det skulle bli mindre enn 8 timer, ser du til å få en powernap på dagen, eller? Nei. Fordi jeg har hørt litt sånn at man ikke kan hente igjen søvnen likevel, for det er på en måte den fullstendige søvnen du får i ett strekk som på en måte har noe å si.
Jeg sovner jeg på da, så blir jeg jo mer en zombie etterpå. Så jeg tenker at da må jeg bare sørge for å få god nok søvn den neste natta. Mm. Men da etter at du ble mer vad ska jag säga fokuserad på att sova nog då eller så sov du mycket mindre för det? Ja. Jag kunde lägga mig 12 ja, så kunde jag träna tidlöst och ja. 6 eller träna tidigt på morgonen och så pass ja. Var du inte trött då? Du må ha varit helt i koma. Nej, egentligen inte. Är du lite sån ADHD? Du är lite sån gira eller? Nej, jag har inte påvisat det i alla fall. Du bara har mycket energi. Ja. Mm. Men jag märker ju det. Alltså, jag har ju haft lite sån småskador här och där och sån. Och jag har väldigt tro på att den sömnen hjälper för att undgå dessa skadorna då. Mm. Och snacka ju lite på det i stad och lyssna till kroppen. Mm. Har jag en dålig nattsøvn og merker at jeg er sliten og trøtt når jeg våkner. Det er ikke den dagen du driver og pusher kroppen til det ytterste. Da tar man en litt roligere økt og kjenner litt mer på kroppen. Ja, ikke sant. Men merk, eller da når du begynte å sove mer, merker du direkte at du fikk mer fremgang i trening, eller? Vet jeg ikke om det har noe med søvn å gjøre, eller allt andra då. Så det är lite vanskligt att säga. Si. Jag har ju blivit mycket flinkare till att spise mycket och som det är nog en kombination då. Mm. Ja. Men mer alltså ja, kroppen känns ganska bra då. Den känns inte så sliten och klar för träning och god trött då. Mm. Mm. Ja. Och som jag också spörde, vad är din favoritting att träna? Vad liker du bäst att träna? Är det ben eller? Nej, jag älskar bryst och ryggökterna. Bryst och ryggökterna? Mm. Och favoritövelser? Jag har egentligen ingen favoritövelser, ja. Någon? Jag älskar liksom att träna allt, bortsett från lägger och... Så syns jag biceps och triceps är lite kul att träna liksom. Men ellers så syns jag allt andra är väldigt gøy va. Mm. Och sån vad ska jag säga? Nu vet jag inte om du kan ha det men jag kan ha det igen i några gånger att jag har noll lust att dra på träning, bara Har du någon såna dagar och vad gör du om du har en sån dag? Går du på träning uansett? Jag har inte såna dagar. Nej. Men jag kan komma på träning och føle att du vet, man blir ju väldigt blind på sig själv. Man analyserar ju allt för mycket. Mm. Så man kan ju komma på träning och så føler man inte att idag är dagen. Man driver och ser lite på andra folk och føler att man är allt för liten och inte har någon framgång och graver sig ner sån. Men då prövar jag bara att sätta på någon god musik och gå lite in i bobla och bli lite irriterad för när jag blir irriterad så lyfter jag allt bra då. Ja, det är inte sant. Då när du tränar, är du nöjd med att alltid ha kontakt med muskeln, att du får på en måte pump och att du känner vad du gör? Ja, det har jag blivit flinkare till också, för jag tänkte du, jag visste ju hur övelser tog. Mm. Men på en måte å kjenne at det er den muskelen som jobber, det har jeg også jobbet mye med. Jeg kjente jo aldri bryst før, liksom. Jeg fikk aldri kontakt med brystet, men det har jeg jobbet masse med det siste, og nå får jeg god kontakt og sånn. Men det er jo ikke alle dager som er sånn, da. Og da blir jeg litt irritert. Det er irriterende når du liksom prøver å skvise alt, og så føler du ikke at du får den connection, da. Mm. Men det har jo ikke noe å si da. Nei, da sier så. Da sier så. Men det føles bare sykt bra. Ja. Mm. Og så sliter jeg. Jeg får ikke kontakt med forside lår, så uansett hva jeg gjør, så vil ikke de... Jeg får ikke sånn kontakt som jeg får med andre på forside lår. Så. Men det skjer jo noe der, så det må jo funke det treningen jeg gjør, og det må jo ta på forside lår, men jeg kjenner det ikke på samme måte som annet. Nej.
Kan det vara på grund av knäskadorna eller vad? Det kan ha något med knäskadorna att göra. När de opererar så är det ju lite nerver och sånt som blir kuttet över när de ska in i knä. Mm. Så det kan ha något med det att göra. Mm. Men jag vet inte. Nej. Nej, gudarna vet. Vi har nästan varit på en timme här nu, så jag tror jag ska la dig gå. Du ska väl gå till träningen och snart? Ja, men idag är det den vilodagen då. Ja. Och vad gör du istället för då? Nej, nu blir det väl en halvtimme, 40 minuter på ellipse, tänker jag. Så varierar jag med mageträning eller... Men idag tänkte jag skulle prioritera töjning då. Hur ofta töjer du? Är det då var sån aktiv vilodag på en måte? Jag plejer inte att töja, men jag har fått besked om att jag är allt för stiv. Så... så ja, jag driver och lekt lite med poseringar och sån. Ja, det var någon var lite vanskelig för jag var lite stiv, så där måste vi prioritera töjning framöver. Och det är byggeposeringar då, regnar jag med? Ja, jag har lekt lite med det. Ja. Jag tror vi kommer få se dig på scenen i Women's Physique. Ja. Ja, vi får se. Ja, en gång så får du sett det, men om det blir nå eller nästa gång, det vet vi inte. Det blir väldigt spännande att se. Om någon har lust att följa dig på Instagram och se vad du driver med, vad är din adress dit då? Jannike_HK. Ja. Yeah. Och det syns ju att folk bör följa visst det inte eller det gör det, för det är någon imponerande löfte att se på. Tack. Något du har lust att säga för vi avslutar? Nej. Bara tusen tack för att du spurte om jag ville vara med på det här. Jag syns det är jättegøy. Alltid hyggligt att prata med dig, Andreas. Tusen tack i lika måte och tusen tack för att du blev med. Så vi bara beklagar nog att första halvdelen av videon här med dig kommer inte med, men lyden är där i vart fall, så Spotify och Apple Podcast är alltid ett gott alternativ. Ja. Nej, men super Jannike, inte lägg på nå, så tar vi bara en liten prat till. Så men då säger jag tusen tack till dig. Tack.